God dagens! Sjätte delen. Vi har ju sett tidigare hur vi gör för att koppla ihop våran WordPress-sajt med Flickr, och vi har sett hur man gör för att få in lite Twitter och så vidare. Det naturliga steget har kommit att titta på Facebook också. En sak att veta dock om Facebook är att statusuppdateringar verkar Facebook ha slutat med. Förhoppningsvis kommer det igång igen, men det verkar ha nästan ha avslutats, hela den här eran där man kunde visa upp sina statusuppdateringar. Det finns säkerligen eller det finns lösningar för det, men ingen enkel handfast lösning i alla fall. För att gå runt lite grann det där så tänkte jag att vi kunde ta istället att visa upp de senaste händelserna som har hänt på min Facebook. Och det där är lite lättare. Facebook tillhandahåller en fil som heter notifications.php för det där. Så jag tänkte vi skulle ta och fixa till det där. Det finns plugins som löser det här, men det finns plugins som löser problematiken med statusuppdateringar också. Men jag tänkte vi skulle ta och lösa det på ett lite annorlunda sätt. Jag vill använda nämligen den inbyggda RSS-läsaren i WordPress. Vi har inte tittat på RSS-läsaren ännu, tror jag, så jag tänkte vi skulle ta och kika på hur funkar RSS-läsaren. I WordPress så ligger under widgets en widget som hanterar just RSS-läsning. Det är en väldigt enkel widget som kan det mest grundläggande, så att säga. Den kan helt enkelt visa upp en ström av någonting. Så vi drar in RSS-feeden, och det vi skulle vilja ha nu är ju såklart statusuppdaterings-RSS-länken. Vilket långt ord. Vi vill ha den RSS-feeden som vi vill visa upp. Just nu ska vi då koppla in Facebook-händelser till det här. Så för att få reda på var någonstans vi hittar den här RSS-filen så har jag sökt på Facebook och kommit fram till att på Facebook trycker du på händelser och visa alla händelser. Där finns det en liten knapp. Prenumerera via RSS. Vi högerklickar på den länken och säger kopiera länkadress. Där har vi den länkadressen som vi vill ha. Det är länkadressen till händelserna på min Facebook-sida. Vi klistrar in den här länken som vi fixade oss alldeles nyss, och som vi ser så är det många saker som ingår i den länken. Vi har till exempel en nyckel. Vi har en speciell siffra för våran viewer, så det finns många olika detaljer som ingår i den här nyckeln. Det där, eller i den här RSS-länken. Det är en av anledningarna till varför man inte kan få tag i den här statusuppdateringen hur som helst. Det finns Facebook-appar som löser det där med att fixa statusuppdateringar, men jag är allergisk mot Facebook-applikationer. Det är väl ingen av er som håller på med det där Farmville och Mafia Wars, hoppas jag. Fruktansvärda grejer. Titel. Senast från FB kan vi väl kalla det där. Hur många händelser vill vi visa upp? Ja, vi tar väl de senaste fem till exempel. Och trycker på save-knappen. Om vi vill så kan vi såklart få med datumet och sådana här grejer. Men vi tittar på vår sida. Och vi ser att det senaste som har hänt från Facebook, i alla fall min Facebook, är de här grejerna. Så kan man då klicka och få länkar till allt det där. Och i vanlig ordning så ser den här RSS-läsaren till att ge mig nya div-taggar och li-punkter där saker och ting händer, så att jag på ett enkelt manér kan stila upp det där. För just nu så är det ju tämligen ostiligt, för att vara helt ärlig. Men som sagt, det där med att styla upp saker och ting, det lämnar jag över i era varma händer. Sådär, vår WordPress-blogg har kommit en lång väg. Den kan jättemycket nu för tiden. Vi har lärt oss hur man lägger in till exempel lightbox-effekter på bilder, och hur vi kan då koppla ihop med Twitter och Facebook och Flickr och andra sociala nätverk. Och det finns fortfarande mycket mer att utforska, men nu lägger vi ner för idag. Tack så mycket för mig. Ha det gott!